Jättebra. Du skulle ha det. Vi kan titta på den som heter Kalkkobben som vi kommer åka förbi ganska nära. Den som den ligger bara någon grad babor om oss just nu. Och där ser det ut som hela ön rinner. Det blir sådana här fåror i berget som plötsligt bara har stelnat. Det är ju rakt kurs igen, även om det är trångt, alltså det är i alla fall rakt kurs. Det finns ju de i bottarna som är ju i det här.